Hej och välkomna till min ateljé. Idag tänkte jag faktiskt hoppa emellan här med en annan bild ur samma bok, den här om apan. Där jag tänker bara göra lite kortare video, för att det blir så himla långa när jag gör de här djuren. Så vi kör lite pinne idag helt enkelt. Den här lilla apan, han har en kompis som är en pinne. Och på den här bilden så har jag gjort klart det mesta förutom just pinne. Utan någon anledning så verkar jag liksom ha förträngt pinne. Det kan ju varit så att jag gick åt och så blev pinne kvarglömd. Så, jag tänkte att det är ett lagom litet projekt att köra igång med det här. Jag har redan en massa olika lager här och jag tror att pinne ska få vara i ett eget lager faktiskt. Och här har jag tre olika bruna färger som jag kommer använda till pinne. Det är en mörk emellan och en lite ljusare. Så jag börjar faktiskt med den mörka och så ska vi se. Det svarta lagret sätter jag som reference. Och så går vi in på lager 9 och släpper i färg. Då ser vi också att apan skulle behöva lite mer brun på sig. Släpper och släpper. Där missade jag lite. Man kan behöva gå efter så här och kolla. Nu kommer jag faktiskt göra så att jag går in på det lagret där vi har apa också. Och det där blir väldigt bra. Plockar upp den färgen som apa har med fingret. Och målar lite försiktigt i det här. Och när man gör så här, och man då tycker att det blir som en liten skarv, kan man gå efter med fingret. Så, och det här är egentligen superpetigt. Det kommer antagligen inte synas i när det väl är i verklig storlek. Men det stör mig och då är det bäst att göra något åt det. Där hade vi lite också. Så där. Då ska vi se, vi går tillbaka till pinnens lager. Och vi väljer mellanfärgen. Jag har som vanligt skriptpenseln, Emma Skript. Och den är ju då en variation av standardpenseln som heter Skript. Jag målar ut lite den mellanfärgen där jag tycker att jag vill ha den. Använder sedan fingret. Oj, nej, där pinne. Gör så här, vi sätter pinnet lager som alfalock. Så jag hamnar inte färgen någon annanstans när jag håller på här. Och så gör vi lite så här. Och pinne är ju en pinne. Han får inte vara för jämn heller. Jag vill hitta en bra lagom storlek på det här smushverktyget. Man vill ändå få lite struktur liksom. Pensel, måla, måla. Fingret. Smush, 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 smush. Byter färg till den ljusaste. Och den vill jag liksom ha. Jag har hans ansikte här. Smush, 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 smush. Och eftersom han har då som en sina linjer så vill jag ju framförallt dra färgen fram och tillbaka i de linjerna. Och inte tvärs över. Eftersom om man tänker att han är en pinne så kommer ju ljuset att falla i själva strukturen. Jag tänker att pinnen har lite ljus på sin arm och så tar vi lite ljus här så att han får lite mer form. Och i det här läget då så gör jag ju alltihopa i samma lager. När jag visade tidigare när jag gjorde på djuren, då har jag ju hållit på i olika lager. Men det här är en sån liten del av bilden. Och så att det faktiskt funkar att göra allting, alla färgerna, samma. Och det är också just det här att jag använder tre färger. Precis som när jag jobbat med Pro Markers eller liknande, att man har en mörk emellan och en ljus. Vi tar
ta en lite sån här gråbrun också. Lysa på en lite extra. Ta lite här. Den är lite rundare. Nu kan vi gå tillbaka till den allra mörkaste. Då tar vi liksom i här där jag verkligen är säker på att jag vill ha den. Så. Här vill jag ha den. Man går lite fram och tillbaka hela tiden mellan de olika färgerna. Så blir det oftast bäst. Och då tar vi lite. Så. Hade jag inte ett. Skugglager här. Gör vi så här istället att vi tar en grå. Vi tar ett nytt lager. Sätter det lagret som multiply. När man använder multiply så syns det ju igenom en del. Det lagret blir liksom som transparent kan man säga. Det känns som att jag inte riktigt är klar med min skuggning och apa heller här. Jag gör det samtidigt. Och här gör jag skuggan lite, lite rund. Så man får ännu mer känslan av att apas ben är runda. Inte nöjd.
nu lite extra här. Jag ska egentligen bara vara pinne, jag ska göra klart nu. Det här har jag inte gjort allt jag tänkt göra här nere. För det är ju också så att här ska vi se. Ska vi ta sudda ihop lite. Nu suddar jag ju apans färg. Och vi tar den där och suddar jag lite i det gröna. Suddar jag lite i det där gröna också. Gjorde det någon gång nu? Det är apan jag ska sudda på. Nej. Åh, nu var det pennan. Så. Apelaget. Så där så har man ingen skarp kant där längre. Bra! Pinne är klar. Och den här videon blir lite kortare än de andra. Tack för att ni har tittat. Jag hoppas att du gillar den här typen av videos. Och i så fall får du jättegärna ge tummen upp. Så att jag får reda på det. Lämna kommentarer om du har frågor och funderingar. Och ja. Prenumerera på kanalen om du vill se mer utav mig. Ha det så bra. Hej då. Check whether